Hej och välkomna! Vi ska presentera nya Matte Direkt 7. Jag heter Kenneth Lovén och är förlagsredaktör på samma utbildning. Här med mig sitter en av författarna, Synnöve Karlsson. Ja, hej på er! Tänk att ni sitter här med tredje upplagan av Matte Direkt. Den första upplagan kom ut 2001 och det har faktiskt blivit 15 år sedan nu. Den andra kom ut lagom till Lgr 11. Och nu kommer vi med den tredje upplagan. Och man kan ju fundera på varför vi gör en tredje upplaga nu. Ja, tiderna förändras ju och även hur vi tänker kring matteundervisning förändras. Det är ju många som har varit med i mattelyftet och det har gett oss många goda idéer. Och vi ser också att skillnaden i kunskapsnivå mellan eleverna ökar. Ja, så vi såg ett behov av att revidera matte direkt så att den ännu bättre passar både för elever som behöver större utmaningar och för elever som behöver arbeta på en mer grundläggande nivå. Strukturen är kvar och ni som redan nu använder Matte Direkt kommer ju känna igen er. När ni har nya Matte Direkt i er hand kommer ni som sagt att känna igen er. Precis som tidigare så inleds varje kapitel med ett ingressuppslag. Där presenterar kapitlets innehåll och det begrepp som tas upp i kapitlet. Vi kommer även att möta en hel del nytt i nya Matte Direkt. Ja, en sak som definitivt är ny är ju innehållsförteckningen. Den gamla var väl kanske inte så lysande? Nej, det fanns en del att önska av en innehållsförteckning. I den nya innehållsförteckningen kan man se att nya Matte Direkt innehåller en hel del nyheter. Det finns till exempel ett uppslag till alla kurserna. Det betyder att grön, blå och röd kurs har uppslag där fokus ligger på de olika förmågorna. Varje kapitel avslutas med två svarta sidor. Efter de sex huvudkapitlen finns ett helt nytt kapitel med problemlösning. Vi ska nu titta närmare på nyheterna. En viktig utgångspunkt i arbetet med Matte Direkt har alltid varit att alla elever ska möta hela det centrala innehållet, men kanske på olika nivå. Men det kan ändå vara så att den blå kursen ibland har varit något för kort. För att möta det har vi utökat blå kurs och den ligger helt parallellt med grön kurs. Det betyder att elever kan arbeta med enbart blå kurs och ändå nå kunskapskraven för betyget E. Och på de här sidorna som är från 12-kapitlet kan vi se att både grön kurs och blå kurs behandlar primtal och sammansatta tal. Tidigare låg ju faktorträd på röd kurs, men utprövningen av nya Matte Direkt så märkte vi att eleverna tyckte det var riktigt roligt och inte så svårt att arbeta med faktorträd. En annan utgångspunkt är fokus på grundläggande begrepp. I exempelvis geometrin introduceras begreppen längd, area och volym samtidigt. Förståelsen av begrepp utvecklas i jämförelse mellan begrepp. Vi har på så vis velat möta formuleringarna i Lgr 11. Ja, och även i procentkapitlet möter eleverna fler begrepp redan i årskurs 7. Ytterligare en utgångspunkt är att eleverna ska få med sig olika metoder när de arbetar med nya Matte Direkt. Här ser vi ett exempel på uppslagen som avslutar blå kurs. Vi kan se att eleverna ska resonera kring olika lösningar och metoder. Liknande uppslag avslutar även röd kurs. Ja, och här ser ni också att metoderna är förstärkta även i algebraavsnittet. Tidigare tog vi upp balansmetoden först i årskurs 7. Jag menade först i årskurs 8. Men i nya Matte Direkt så tar vi upp det redan i årskurs 7. Vi har även utökat algebraavsnittet med att använda parenteser och att än mer använda ekvationer vid problemlösning. Uppslagen som avslutar grön kurs ser ut så här. Här möter eleverna uppgifter kopplade till förmågorna. Eleverna kan bland annat arbeta med problemlösning. Problemlösningsuppgifterna på uppslaget är kopplade till olika problemlösningsstrategier som behandlas i problemlösningskapitlet i slutet av nya Matte Direkt. Ja, här finns också alltid en konceptkartons, alltså begreppsbubblor. Det är fyra ungdomar som resonerar något. Det kan vara kring något begrepp eller kring någon metod. Och eleverna ska diskutera vilken eller vilka som har rätt. Och då kan ju naturligtvis också eleverna diskutera varför de har rätt eller varför de inte har rätt. Här finns också en begreppskarta som ofta är påbörjad och eleverna ska göra klart den. Och det här med begreppskartor tänker vi utveckla än mer i årskurs 8 och årskurs 9. Vi tar ett första steg här i årskurs 7.
Vi har också alltid en arbete tillsammans som kan ha olika utformning. Ibland är det ett spel eller ibland är det någon annan form av uppgift. Sant eller falskt, som alltid funnits i matte direkt, har vi nu lagt på uppslaget i grönkurs. Och som ni vet kan det vara ett bra sätt att repetera grundkursen innan eleverna ska göra diagnosen. I diagnosen anges vilka förmågor de olika uppgifterna behandlar. Soluppgiften som tidigare fanns på uppslaget har bytt namn till bedömningsuppgift och flyttat till slutet av diagnosen. Tanken är att ni som lärare ska kunna diskutera bedömning med eleverna i samband med att de gör diagnosen. Och lärarguiden, som vi berättar mer om senare, finns facit i diagnosen och förslag till hur eleverna kan reparera eventuella brister. De svarta sidorna innehåller uppgifter som i många fall kräver lite extra av eleverna. Förut fanns de samlade längst bak i boken. Men under arbetet med nya matte direkt, ja, då kom det ju fram att en del användare hade svårt att hitta dit. Eller hur, Kenneth? Ja, jag var en av dem. Det blev en av mina första uppgifter att se till att de hamnade i respektive kapitel. Vi har även utökat svarta sidorna till 2 sidor per kapitel. På så sätt finns det i varje kapitel efter rödkurs en rejäl utmaning för de elever som behöver det. I slutet av nya matte direkt finns det ett helt nytt problemlösningskapitel. Här presenterar vi några olika problemlösningsstrategier och eleverna kan öva på strategierna. Kapitlet avslutas med några sidor där eleverna själv får välja strategi när de löser olika problem. Och trots att problemlösningskapitlet ligger sist så är inte tanken att man ska göra hela kapitlet i slutet av läsåret. Utan vi har nog snarare tänkt så att man ska kunna arbeta med kapitlet kontinuerligt under hela läsåret. Det kan till exempel vara så att man viker en lektion då och då för att jobba med problemlösning. Och ni hittar ju också problemlösningsuppgifter på uppslagen och på diagnosen. Och de flesta av dem kan man koppla till strategierna som är presenterade här i problemlösningskapitlet. Läxorna har bytt namn till repetition. Precis som tidigare innehåller de blandade uppgifter som har till syfte att hålla tidigare kapitel aktuella. Ni kan använda uppgifterna på olika sätt, fortsätta ha dem som läxor eller använda uppgifterna i klassrummet. Till nya matte direkt kommer det nu även att finnas en lärarguide. Lärarguiden följer boken sida för sida. Här presenteras lärandemål för lektionen. Här finns förslag på startuppgift och uppgifter att avsluta med. Det kan till exempel vara i form av en snabbquiz eller en fråga som eleverna ska besvara på mini-whiteboard eller lapp som de lämnar in när de går från klassrummet. På så sätt får läraren hjälp att arbeta formativt. Här finns också kommentarer kring kritiska punkter och vanliga elevmissuppfattningar. Ja, en liten detalj, men nog så viktig är ju formatet. Och vi har valt att göra lärarguiden i A4-format med ringperm. Som gör att den enkelt kan ligga uppslaget på ett bord. Ni ska lätt kunna få en överblick över de aktuella sidorna. Ni ska till exempel kunna se startuppgift, avslutande uppgift och ni ska lätt kunna se facit till alla uppgifter. Allt samlat för att det ska vara enkelt för dig som lärare. Ja, nu börjar det bli dags att avsluta. Men innan vill jag säga att det även kommer att finnas nya prov med bedömningsstöd. En interaktiv digital bok och som tidigare även arbetsblad med koppling till sidorna i boken, aktiviteter och träningshäften. Ja, som ni förstår så kommer nya matte direkt fortfarande vara till för alla elever och för alla lärare. Tack för att ni tittat och lyssnat och vi hoppas att ni kommer att ha stor nytta av nya matte direkt.